Välkommen! Välkommen till Immanuelkyrkan den här söndag förmiddagen att fira gudstjänst tillsammans med oss. Kanske saknar du att komma hit söndag förmiddag, att komma in, se ett bekant ansikte, hälsa på någon som du känner, ge en kram till någon som du brukar träffa här. Jag saknar det. Jag saknar att se er face to face, trycka någons hand och säga hej, hur är det? Nu är det här omständigheter som vi har att förhålla oss till. Att vi får titta på gudstjänst via en skärm. Vi som gör den här gudstjänsten hoppas verkligen att du ska få uppleva att du deltar i en gudstjänst den här söndagen. Välkommen. Vi ber tillsammans för den här gudstjänsten. Jesus, du som ser var och en utav oss just nu. Du vet, oavsett vart vi befinner oss, hur vi mår och hur vi har det. Vi ber, Herre, att du ska möta oss var och en under den här stunden som vi har tillsammans. I Jesu namn. Amen. Give you glory.
Idag inleder vi en serie gudstjänster som utgår ifrån Johannes första brev. Brevet finner du i slutet av Nya testamentet. Jag föreslår att du redan nu letar på din bibel eller tar fram din bibel om du inte redan har den bredvid dig där du sitter. Vi kommer nämligen läsa ett ganska långt stycke ur Johannes första brev. Johannes första brev är skrivet utav en utav Jesu allra närmaste lärjungar. Johannes. Han har även författat Johannes evangeliet och det märker du när du läser Johannes brevet eller Johannes evangeliet att det är samma språk. Författaren till brevet, han skriver till de kristna gemenskaperna som bildades 50-60 år efter Kristus. Johannes bodde då i Efesos och han kände en stor omsorg för församlingarna som hade grundats. Han var en andlig fader och vän till många och ville hjälpa dem att sätta tydliga ord på den kristna tron i förhållande till irrläror och ideologier som gick emot själva kärnan i evangeliet. Dessutom så ser Johannes att här och där har folk dragit sig bort från den kristna gemenskapen för att det har blivit för obekvämt att ha en kristen bekännelse. Så Johannesbrevet har blivit en pelare för kristna i alla tider. Idag ska Irma predika över Gud som ljus och vad det kan innebära att vi vandrar och lever med det ljuset i våra liv. Då läser jag. Johannes första brev, kapitel 1. Det som var till från begynnelsen, det vi har hört, det vi har sett med egna ögon, det vi har skådat och har tagit på med våra händer, det är vårt ärende, livets ord. Ja, livet blev synligt, vi har sett det och vittnar om det, och vi förkunnar för er det eviga livet, som var hos Fadern och blev synligt för oss. Det vi har sett och hört förkunnar vi för er, för att också ni ska få vara med i vår gemenskap, som är en gemenskap med Fadern och hans son Jesus Kristus. Detta skriver vi för att vår glädje ska bli fullkomlig. Och detta är det budskap som vi har hört av honom och förkunnar för er. Att Gud är ljus och att inget mörker finns i honom. Om vi säger att vi har gemenskap med honom men vandrar i mörkret, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Och blodet från Jesus, hans son, renar oss från all synd. Om vi säger att vi är utan synd bedrar vi oss själva och sanningen finns inte i oss. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Om vi säger att vi inte har syndat, gör vi honom till lögnare och hans ord finns inte i oss. Stay.
Hej. För ni som inte känner mig, då heter jag John och har varit här i församlingen i 10 år. Det är ungefär 10 år sedan jag blev frälst här. Och jag har lite speciellt perspektiv eftersom jag blev frälst ganska sent i livet. Jag var runt 50 år. Och jag kan därför se skillnaden på ljus och mörker. Jag trodde att när man var 50 så var man liksom fastformat. Att det inte fanns mycket som kunde hända. Att man var som det är. Man visste vad livet hade att erbjuda. Och inte minst vad det inte hade att erbjuda, som jag tyckte jag skulle ha. Och min första erfarenhet av ljuset var för några år innan jag blev frälst. Så råkade jag öppna radion när det var gudstjänst. Och jag var ganska negativt inställd till präster och pastorer och kristens kyrka. Men innan jag hann stänga ner radion igen, så hör jag henne, prästen, säga: Gud vill inte att vi ska leva i mörker. Och det här liksom, det fastnade i mig på något sätt. Och jag tänkte, visst vill jag leva i ljus, men jag hade inte sett något ljus. Jag hade haft min barnatro. Och när jag var i min ungdom så bytte jag den ut för socialismen. Jag skulle frälsa världen genom socialismen. Men det tog inte lång tid innan jag insåg att det var inte det jag trodde det var. Sen var jag lite inblandad i New Age. Och nej, det var inte heller. Det fanns inget där för mig. Och som sagt, jag hade tappat tron att jag kunde hitta något. Och livet var liksom ganska mörkt och jag hade blivit ganska cynisk. Men de här sista åren, då har jag verkligen levt i ljuset. Ingenting är så likt, hur kan man säga det? Jag har haft medgångar, jag har haft motgångar, men jag har Gud med mig i allt. Och det liksom gör allting lättare. Och från att vara lite missundsam och avundsjuk och inte tyckte jag hade vad jag skulle ha här i livet, så är jag idag så full av tacksamhet. På kvällen tänker jag ska be. Men vad ska jag be om? Jag har allt. Så jag ber heller för dem som inte har, som inte har sitt ljus i sitt liv. Nej, det går inte att jämföra och det är svårt att beskriva, men så är det. Tack. Tack John för ditt vittnesbörd och din berättelse om vad Gud har gjort i ditt liv. Vi ska alldeles strax ta upp en kollekt tillsammans. Och ni kommer att se ett swishnummer i bildrutan alldeles nu. Men jag vill ge en liten info. Och det är att IMK Söndag har avslutning den 31 maj 10:30 i Hästhagen.
När vi gör en insamling till församlingen så är det ju så att vi gör det helt frivilligt. Vi gör det utifrån de möjligheter vi har var och en att ge. Men jag vill att du ska veta att din gåva är viktig och att din gåva gör skillnad. Vi har barn- och ungdomsverksamhet, vi har verksamhet för äldre och vi har verksamhet för behövande människor som inte har råd att försörja sig själva. Ge en riklig gåva till församlingen. Tack. Något speciellt med ögonvittnen. Därför har berättelser från Heidi Frid och andra överlevare från koncentrationslägren en alldeles speciell tyngd. Jesu lärjunge Johannes var ett ögonvittne. Han har sett och följt Jesus. Han har lyssnat på honom både som en levande människa och efter det att han har uppstått från döden. Han har tagit i honom. Och jag tänker att han resonerade ungefär så här när han skrev: Jesus, Guds son, är trots det lite svår att beskriva. För han är mer och större än allt mänskligt. Och därför så kallar jag honom ibland för ordet Logos, ordet som är kraftfullt och sprängfyllt med liv. Precis som när Gud sa var det ljus och startade hela jordens skapelseprocess. Ja, Jesus är livets ord. Han, Jesus, ger evigt, gudomligt liv, något som också spänner vår tanke bortom det här livet. Målet för Gud som är kärlek, och det tänker jag skriva lite mer om senare, det är att vi ska få det livet genom Jesus Kristus. Och jag har aldrig slutat att tala om det. Jag sa det när parlamentet eller stora rådet pressade Petrus och mig
arresterade oss också för den delen, efter Jesu uppståndelse. Och jag tänker likadant idag. Vi gamla apostlar, om nu någon mer än jag är i livet, kan fortfarande inte tiga med det vi har sett och hört. För vi var ögonvittnen. Och det vi har sett och hört, det förkunnar vi nu för er. För att ni ska vara väldigt rädda om gemenskapen med varandra och med Gud Fadern och hans son Jesus Kristus. Och det skriver vi. Jag tar ju lite hjälp av teamet som är runt om mig. Men för att vi alla ska känna en stor glädje. Temat för idag är att vandra i ljuset, att leva med ljuset. Och jag förstod på mina betydligt yngre kollegor, det är inte svårt att vara yngre än mig kan jag säga, att det här uttrycket, att vandra i ljuset, det är lite gammaldags. Kanske det skulle passa på Ordmuseet i Västerås hembygdsgård Vallby. Men jag tänker att vandra i ljuset, eller att leva med ljuset, det handlar om Jesus som världens ljus. Och om att Jesus förändrar sinnet inifrån och ger oss en längtan efter att följa honom på vår livsresa. Att leva transparent och sårbart. Bibeln är full av texter som handlar om ljus, ofta i kontrast till mörkret. Och jag tycker att Gud som ljus är en otroligt stark bild. Guds väsen som präglas av lyster, av intelligens, godhet, sanning, helighet. Och i honom, skriver Johannes, finns det inte tillstymmelse till mörker. Att vandra i ljuset, det handlar också om att inte halka in på irrläror. Mycket av de falska läror som Johannes konfronterade i sin tid handlade om kroppen. Antingen var den ond eller helt oviktig. Och båda ledde till extremism, där man antingen kunde leva i vilka utsvävningar och lustar som helst, eller en helt sjuk disciplin eller askes. I början på 100-talet så kommenterade biskop Ignatius ifrån Antiochia, där den första kristna församlingen bildades, vad det ledde till när kroppen inte betydde någonting och därmed inte heller Jesu Kristi kropp. Han påstods av vissa att bara ha en skenkropp, och hela hans jordiska liv, det var en illusion. Och därmed så led och dog han inte heller på korset. Och konsekvensen av den ideologin blev, och nu citerar jag biskopen Ignatius: kärleken frågar dem inte efter. Inte heller efter änkan, den faderlöse eller den törstige. Nattvarden och förbönen håller de sig borta ifrån. Diakonin, förbönen och nattvarden smalt bort. Att vara klarsynt och se konsekvensen av en lära eller en ideologi är fortfarande extremt viktigt. Och i princip alltid när en kristen riktning går helt fel så handlar det om synen på Jesus Kristus. Det finns tre om-meningar i det här kapitlet.
Och alla tre relaterar till falska läror som fanns i samhället där de här församlingarna fanns. Och de tre ommen är: om vi säger att vi har gemenskap med Gud men vandrar i mörkret, ljuger vi. Om vi säger att vi är utan synd, bedrar vi oss själva. Om vi säger att vi inte har syndat, så gör vi Gud till en lögnare. Vi backar tillbaka lite grann och tittar lite närmare på det första ommet. Om vi säger att vi har gemenskap med Gud men vandrar i mörkret, så ljuger vi. Det finns många religiösa rörelser som gör anspråk på att ha gemenskap med Gud. Men när vi ser på vad de lär om Jesus, så inser vi att de lever inte i sanningen utan i ett andligt mörker. Jag har ett antal gånger fått förfrågan om att bli Facebook-vän med folk från sekten Österns blixt, eller som det kanske lite bättre låter, den allsmäktige Guds kyrka. Och jag ser att kristna, även pastorer, är Facebook-vän med dem och kan trycka dit ett gilla-tecken. För vid en snabb blick så ser det väldigt, väldigt bra ut. Men går man däremot in och läser noga på deras hemsida, så säger de att Jesus är återfödd nu i Kina som en kvinna. Och sanningen lär vara att hennes älskare är mannen som grundade den här sekten som kanske har 4 miljoner anhängare idag. De rymde från Kina och har sitt högkvarter i New York och kör idag en aggressiv mission, inte minst emot kinesiska kristna församlingar, men också mot andra. Ett annat exempel gäller våra muslimska vänner som tror att Jesus var en profet, att han gjorde underverk och att han ska komma tillbaka och döma den här världen. Gott så. Men den stora poängen med hela den kristna tron tappades bort, sorgligt nog. Nämligen att Jesus Kristus led och dog i sin kropp, inte en skenkropp, eller att Gud tog bort honom från korset innan han dog. En hel religion som bitvis har så mycket gemensamt med judisk och kristen tro, men själva grunden för förlåtelsen, för våra synders förlåtelse, den vi får genom Jesu Kristi nåd, den finns inte. Det andra ommet, det är att om vi säger att vi är utan synd, så bedrar vi oss själva. Det fanns då, liksom nu, irrläror som gick ut på att vissa kan få en långt högre andlig insikt, en sorts andlig elit, och som sen kan se ner på andra. Och det finns ju ett antal förskräckande exempel på det också i modern tid. Och Knutby var ett av dem. Men även scientologerna som menar att man kan uppnå en andlig perfektionism genom deras kurser, som dessutom kostar enorma pengar. För sanningen är ju att vi aldrig blir perfekta. Att vi är syndare, räddade genom Guds stora nåd. För det fanns bara en syndfri, och det var Jesus själv. Till och med Pilatus sa om Jesus: jag finner inget ont i honom. Och för det tredje ommet: om vi säger att vi inte har syndat, då gör vi Gud till en lögnare. Ja, för då hade Guds nåd genom Jesus
inte alls behövts, utan våra egna ansträngningar hade räckt. Johannes brev blev till stor hjälp när den tidiga kyrkan skulle formulera sin tro på Jesus, sin trosbekännelse på Gud. Och jag tänker att den är fortfarande ett viktigt skydd mot att hamna vilse när det gäller kärnan i den kristna tron. Till sist. Ett exempel på att vandra i ljuset. Walking in the light. Vad det kan betyda är en stor andlig våg som drog fram över östra Afrika från 1930-talet och ett antal decennier efter det. Allt började med en missionsläkare, hans bibelöversättande hustru och de afrikaner som arbetade tillsammans med dem. De upptäckte att när de låg på knä i bön bredvid varandra och när alla, läkaren liksom städkillen, var öppna med sina liv så hände det någonting. För inför Gud var alla bara syndare, frälsta genom Guds nåd. En ny klan växte fram, Kristi klan, med varm gemenskap, lovsång och vittnesbörd, likt det vi hörde av John. En öppenhet med sina brister. Och folk bekände och bad om förlåtelse i genuin ånger. Och det gjordes bål på avgudar. Lekmännen fick ta plats. Rallarna som byggde järnvägen från Uganda in i Kenya blev evangelister. Och poliser och folk i armén omvände sig. Och allas smittande, glada tro på Jesus Kristus ledde till en enorm tillväxt och livskraftiga kyrkor inom en rad olika samfund. Och vi ser frukten än idag. Sårbarhet är ett av vår församlings kärnord. Det innebär att vi tror att det är friskt och bra att vi får visa oss svaga och beroende av Gud och av varandra. I mörker är det svårt att skilja på gott och ont. Vi behöver ljus för att inte gå vilse. Och vad är då mörkret? Ja, kanske det bäst kan beskrivas med det mörker som sänkte sig över Jerusalem mitt på dagen då Jesus tog all världens synd på sig. Det är bara Gud som kan tas ur mörkret. Och i kontrast så står Guds ljus som fördriver mörkret och ger ljus, mening, frid och inre frihet. John vittnade om hur hans liv hade förändrats från mörker, från New Age till ljus sedan han bjöd in Jesus i sitt liv. Och många gånger har jag fått frågan som pastor i korridorer och samtalsrum. Finns Gud för mig? Kan Gud förlåta mig? Ja, Jesus Kristus, världens ljus, finns för alla. För om vi bekänner våra synder så finns det förlåtelse genom Jesus Kristus, skriver Johannes. För den första gången eller för den hundrade. Och Johannes citerar Jesus i Johannes evangeliet, 8 kapitlet och den 12 versen. Den som följer mig
ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. För så helt förlåter Gud. Amen. Från frälsaren på korsets stam, ljus faller på min dräkt. Då träder syndens fläckar fram, jag blir med röven släkt. Men han som att aldrig mer.
du har skapat mig och känner mig så väl. På vacklande ben, när jag längtar att få följa, du styrker mig och leder steg för steg. Jag vill vara här i ditt ansiktes ljus. Låt mig präglas
Har du, när du har hört dagens predikan, Johns berättelse, och har sången eller musiken talat till dig den här gudstjänsten? Upplever du att du kan gå ifrån mörker till ljus? Då vill jag be tillsammans med dig. Jesus, han vill hjälpa dig. Han vill komma in i ditt liv och vara ljus. Jag ber tillsammans med dig som vill ta emot Jesus i ditt liv. Kanske för första gången. Eller så är det så att du redan känner Jesus men vill fördjupa din relation med honom. Jag vill be med dig. Jesus, du som är Guds son. Jag tackar dig för din kärlek till oss. Du som vill dra oss närmare dig. Dra oss in i ditt ljus. Vi ber att du just nu ser var och en som har knäppt sina händer. Kanske har suckat till dig och längtar efter mer utav ljus i sitt liv. Du ser alla dem, Jesus, som känner sig otrygga i den här världen, i den här tiden. Kom med din trygghet. Vi tackar dig, Herre, för att du har omsorg om var och en. Och vi ber att var och en som just nu söker dig ska få uppleva din närhet i sitt liv. Amen. Här i Immanuelskyrkan så har vi en mejladress, bon@imkorebro.se. Vill du få kontakt med någon efter den här gudstjänsten idag, så går det jättebra att skicka ett mejl på den adressen. Det är någon av våra pastorer som läser det. Och är det så att du har upplevt idag att du vill ta emot Jesus i ditt liv, ge dig gärna till känna. Har du frågor och funderingar efter dagens predikan, mejla dem gärna också. Den mejladressen är också, och framförallt, öppen om du bär på någonting som du vill ha hjälp att be för. De bönämnena är helt anonyma, men vi tar upp dem anonymiserade flera tillfällen under veckan, men också här i dagens gudstjänst. Jag kommer nu be tillsammans med Irma här. Herre, vi tackar dig för allt det som vi bär på. Som församling, som stad och som samhälle och som värld. Vi ber speciellt för de bönämnen som har kommit in till bon@imkorebro.se. Du ser den person som lider av hjärnblödning. Du ser och känner dem som är oroliga för covid-19. Herre, jag tackar dig för att du är ljus och att det finns inget mörker i dig. Herre, tack att vi får be om ditt förbarmande över människor på flykt. Över människor som lever i utsatthet på många olika sätt. Herre, vi ber för konvertiter som är pressade och oroliga. Herre, vi ber för de vi möter i matutdelningen här på onsdagarna. Vi ber för de som har fått 3 avslag och lever i skräck för att bli utvisade. Fader, förbarma dig. Herre, så ber vi för våra makthavare, våra
ledare i vårt land, i vår stad, över vår värld, Herre. Vi ber att de ska göra sitt allra bästa för att leda på ett bra sätt så människor kan leva i fred och frihet. Herre, förbarma dig över dem som har drabbats av corona. Gud, vi ber. Vi ber för vår egen stad, för de som ligger på intensivvårdsavdelningar, för personal på sjukhus och äldreboenden. Herre, förbarma dig. Och vi ber för våra egna äldre i församlingen också, om ett särskilt skydd över dem och över oss alla. Herre, tack att vi får luta oss emot dig, du som är ljus och god. I Jesu namn. Amen. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack för att du har firat gudstjänst med oss idag. Och du är välkommen tillbaka nästa söndag. Gå i Guds frid.